Tjena, en potatis här och idag gör vi den andra filmen av Mountain Blade Warband. Ska vi se, här var vi. Vi slutade förra videon. Jag vill ha lite uppdrag. Och så följer jag den. Vi är i krig med Rodox som ligger där. Ja, den var lite död. Vad är det? Här är han. Ja, stenhård! Och... ja. Leadership är bra. Vänta, det var... agil... nej. Intelligens för träning på. Okej. Okay. Jag behöver lite Iron Flesh. Jag uppdraderar väl lite... sådär. Vet du vad jag ska göra? Men vi går till Charis. Vi måste få bort den där rekrytsen. Hur mycket pengar har vi? Okej, vi har en hel del. Och så har vi lite att sälja. Har vi... där gick jag minus. Ja. Ska vi se. Just nu är jag bara med Chirant. Här. Säljer vi det här. Jag behåller mina stenar. Så. Jag behöver lite mat. Så. Får vi ändå pengar. Här står han, gillar visst inte mig, verkar det. Tjena, Sultan Hakim. Men, inte det kostar, jag hatar. Ja, nu drog han också. Behöver en större armé. Good. Mitt nun. Vad ska han? Ja. Han patrullerar. Så räcker så vi kan ha 66 mannar, men jag tror inte jag ska ha alla 66. Jag ska ha lite över 50. För har jag för många så går moralen ner. Okej, vi går till den stormen. Okej, det blir bra. Drar vi till gröna och se om vi kan göra något. Okej, snabbt kollar vi här. Om man har... har den tagit tillbaka knudar Castle Nords? Här ser det inte ut så har hänt så mycket här. Faktiskt ingenting.
Vet du vad jag är nu? Min. Men kan jag inte göra någonting. Eller att de här borde också, för de har sharpshooters, crossbows och allting. Därför blir castelserna väldigt jobbiga att öva för dem. Fan vad jag ska göra. Small band of enemies here. Nej. Där var det för mannar. Okej, de var bra. Vad händer här då? Två stycken där. Typ går några fina vapen. Dyrt. Den vill man ju ha. Bästa vågen i spelet alltså. Den är också. Den är bäst. Det finns någon heavy till den. Alltså, en träpinne. Heavy sledgehammer. Nej, där. Ja. Men att du inte kastspjut utan spjut som man kan spetsa folk med. Världens finaste mask. Jag vill köpa en sån. Okej, jag vill ta mig lite mer in i landet. Men kan hitta några banditer. Är det där? Moralen ser bra ut. Nej.
Nej. Men. Jag var seg. Här med maskara. Så. Vad gör ni? Jaha, ska jag göra en samlad attack? Ja, jag kan vara med. Så är jag med. Vi ser om vi kan få vårt första stora slag. Nice. Jag gör så här. Väntar vi här lite. Nej, kom tillbaka. Följ efter han. Han har samma speed som mig. Där. Så. Ska man ha 5 kvar? Ah, ja. Tillräckligt för att det ska räknas och hjälpa till. Kan jag hjälpa till eller? Generalen! Eller så är det en segrant. Jag vet inte. Bra, kasta stenar på dem. Kasta stenarna. Nej. Tack. Okej, det var en segrant. Oj, jävlar. Håller jag på med? Varför kör de inte den direkt? Yeah! Övrigt sig själv. One wound. Ja, han kom undan. Så. Så, vad ska de nu? Oj. Hoppsan. What? Men nu drog de. Ah, ja. Så. Men kan jag inte uppgradera någon?
efter de här jävlarna. I will go to the traven. Vad är det här? Nej. Jag vill inte betala 15 den här spännat. Fan håller jag på med? Blir rädd med kungen? Ja! Köra va? Kastel? Var ska det ligga? Yeah.